Omständigheter bedrövar, bortrövad av problemet. Blodet flödar genom venen med stress som ökar tillgängligheten. Och bieffekter som sätter pressen över skärden ger mig ångest. Hoppet försvinner. Jag sitter vid gråten i halsen, vi räcker till åt allihopa. Men jag sitter fast i kampen, tröstet för svaga band. Hela familjen och mig själv sitter fast i sanden. Försöker gräva mig hem, ska det verkligen igen. Tanken har dödat min själ. Yes, du är på Coffee Joint i Malmö, på Möllevångstorget. Och träffar artisten André Matej. Yes. Från Lund. Hur är läget med dig? Det är bra, det är bra. Mycket på gång. Det är mycket på gång, ja. Jag har ett helt album klart. Väntar bara på omslaget nu, sen så ska jag släppa det 27 mars. Vad kallar du det här albumet som du ska släppa? Preskribera parasiternas planet. Det är ett ganska långt namn. Ja, det är det. Man kan ju korta ner det till PPP om man vill. Varför kallar du det just så? Alltså skivan överlag går ju under det ämnet, kan man säga. Alltså just att människan på jorden, kan man väl säga, är en form av parasit. Inte bara mot moderjord utan även mot andra människor liksom i samhället. Och det är lite på den biten som namnet har kommit fram, eller namnet kom fram när skivan blev klar helt enkelt. Yeah. Att då börjar man tänka i de banorna, vad ska jag kalla det, hur ska jag få ett komplett paket av det här? Och det fick jag genom det namnet, då. Preskribera parasiternas planet. Finns det några speciella budskap som du vill förmedla med musiken på skivan då? Ja, det finns en hel del. Dels är det ju en påminnelse till mig själv om vad som händer i världen och hur jag kan försöka påverka det. Men att jag skriver till mig själv gör jag även att jag skriver till andra, för att det är nog många som kan känna igen sig i sakerna som sker. Liksom. Och sen handlar det också om att acceptera verkligheten för vad det är. Att hela tiden kunna utvecklas och följa evolutionen istället för att försöka stoppa det. Liksom. Du sjunger en del liksom illusioner, existens och konspiration. Ja. Vad är det som har influerat dig till att lyfta just de här sakerna i din musik? Alltså, jag är uppväxt med en alkoholist och har en farbror som har skjutit heroin och så. Alltså droger och sånt har ju varit en vardag för mig när jag var liten. Och där har jag fått en helt annan syn på livet, så att säga. Hade jag haft en silversked i munnen så hade jag aldrig börjat tänka de här banorna. Och jag ser inte min familjemedlem som problemet, utan det är någonting bakom det som gör att han vill fly från verkligheten till exempel. Och där kan jag tycka att uppbyggnaden av systemet idag är ju, alltså jag tror att grunden i systemet idag är fel. Och det är det jag vill komma åt. Att förändra sättet vi håller oss till varandra och till samhället, till staten, liksom hela den biten. Hierarkin vill jag liksom krossa, det är väl den grejen liksom, feodalsystemet. I låten En pressad situation så sjunger du bland annat om att du har epilepsi. Ja. Hur har din epilepsidiagnos påverkat dig själv och din musik? Den har ju, ja, det är klart det har påverkat mycket, alltså det har påverkat många aspekter i livet. Man kan inte göra alla saker som man vill göra och så liksom på grund av, till exempel att jag vill ha mer kontakt med min familj, men jag är lite känslomässigt avtrubbad på grund av mediciner och sådana saker. Sen dels så har jag en rädsla, jag jobbar ju på den hela tiden, det går upp och ner som en berg- och dalbana. Ibland så är man rädd, ibland inte, men det är dödsångest som kommer. Och därför refererar jag mycket till döden också. Alltså just för att det är en sak som jag försöker bearbeta och liksom bli stark av istället och försöka acceptera att det spelar ingen roll om jag har epilepsi och kanske dör i epilepsi, för jag kommer ändå dö nu. Ja, men din epilepsi är så pass stark att det kan leda till döden. Ja. Du har haft en del samarbeten, ja, med andra artister på skivan. Mm. Bland annat Sabotage, Chris Pay och Ohun, ja, och några andra också. Men på vilket sätt har de påverkat musiken på skivan? Jag kan säga att Olof, alltså Ohund,
Han påverkade ju valet av instrumental till våran låt som är huvudspåret på skivan. Alltså jag tycker den blev så pass bra att vi, och jag tror alla kan uppskatta själva soundet på den låten. Just för att den är lite snabbare och jag tror det är det gladaste beatet någonsin jag har kickat på, och det är inte jätteglatt ändå. Sen har jag även en låt med min bror Jeremia. Och det är hans låt från början. Som jag bara pushade han att du måste släppa ditt skit liksom. Han bara, men var med på den här låten så släpper vi den. Ja. Spela in på den låten och sen blir han osäker för han har inte släppt någonting. Han började, alltså han har skrivit texter under många år men sen började han rappa för 2 år sedan. Och då sa jag till honom, jag lägger mitt skit och sen tar vi med den här på albumet. Så att Jeremia, min lillebror, han är 22 nu tror jag och har rappat i 2 år. Då. Och nu kommer hans första släpp på den här skivan och sen ska han förmodligen släppa mer. Så det är de 2 låtarna som har blivit influerade av andra så att säga. Yeah. Sen resten där folk är med så har jag oftast gjort texterna och låten klar och sen frågat, är det här någonting ni skulle kunna vara med på? Vad är du mest nöjd med på skivan? Helheten och sättet att jag har lyckats samla allting under ett ämne i stort sett. Och det är just preskribera parasiternas planet. Vill jag säga skivan på något sätt från dina tidigare släpp? Ja, det gör jag alltid. Man får ju nya erfarenheter, utvecklas och liksom få nya perspektiv. Så att ifrån att vara väldigt destruktiv till att försöka utveckla det till något positivt istället. Yeah. Finnan har varit väldigt destruktivt rakt igenom liksom, men här finns det en gnutta av hopp. Är det någonting mer du skulle vilja berätta om skivan? Något annat du vill tillägga om det? Säga lite vilka som är med kanske och medverkar. Vi har ju Don Carlson som har producerat de flesta av beatsen. Yeah. Riktigt bra producent, ingår i Wake Up. Okay. Mm. Och sen har vi Stained Surface, en kompis ifrån Gävle som gör beats som är väldigt speciella. Och det är den sista låten på skivan, en anledning. Och man hör skillnaden på produktion liksom. Alltså den är väldigt mellow. Han gör väldigt schyssta beats på det sättet. Sen har vi en tredje producent som heter Dr. Evason från Örebro. Men han bor här nere i Malmö just nu. Och han har producerat Bakom panikens glas, som är spår 7. Och där, han har också en egen stil. Så att alla producenter har ju en egen stil. Sen har jag även med mig DJ Beneath som lägger scratch på spår 2. Mm. Som är en av de ruggigaste på skivan. Och sen har vi DJ P också som ingår i Wake Up-kollektivet som lägger scratch på spår 3 som är... vad heter den nu? Ja, spår 3. Skitsamma vad de heter. Ni får kolla upp det sen. Där är DJ P som lägger scratch. Sen har vi alla som har medverkat, artisterna liksom. Det är Ohund, Chris P, Conakry, Dirty D och så brorsan då, Jeremia. Jag måste tänka nu så att jag inte har glömt någon. Det är, ja just det, så är det Pappa Ros som är med och lägger refrängen på en anledning som är sista låt. Har du några andra projekt på gång vid sidan om ditt kommande album? Ja, jag håller på med en EP. Ja, okay. Redan. 2 låtar klara. Den ska jag försöka släppa i sommar. Sen har vi lite andra projekt som vi inte kan gå ut riktigt med än. Okay. Det är fortfarande på planeringsstadiet så att säga. Men sen har vi även, vi sysslar med lite välgörenhet och så. Vi håller ju på med, det är en 11-åring här i Sverige som har blivit skuldsatt. 280 000 för att hans föräldrar har tagit ett beslut. Han har ingenting med att göra. Och han blir straffad och vi försöker med 50-50-projektet ifrån Gävle så försöker vi belysa problemet och samla in pengar till honom för att lösa hans skuld. Så det är lite projekt vi har vid sidan av. Det är ju fantastiskt att ni är med och engagerar er i det, verkligen. Ja, det känns ju... Det känns som att han ska inte behöva ta en sån smäll. Alltså det är samhället som måste lösa det här åt han. Vi kommer att länka på Skanker till en artikel om just detta. Ja, så ni kan perfekt. Läsa mer om det. André, är det någonting annat du skulle vilja tillägga eller berätta? Se till att vara solidariska och hjälp oss med det här skiten som har hänt med den här 11-åringen. Vi måste stoppa det här nu.
Så det är bara maila wakeuprecordssweden@gmail.com. Skicka idéer om ni har konst som ni vill sälja. Vi ska ha en konstutställning där vi kommer sälja tavlor i Malmö. Vi kommer gå ut med exakt vad det är och så. Ja, allting sånt. Alltså, så att, ja, hjälp oss. Hjälp Viktor Karlsson som har råkat ut för det här. Tack så mycket. Tack själv. Tack. Här serveras rysk krom, tysk korv, amerikansk våld. Där är färdig mitt för dags, mitt sånt på kopp. Sverige säljer ut sitt folk, ägare är det dock bort. Kina tar över handen och tar pengar från vart de kropp.